Ja, då är vi igång igen och nu befinner jag mig på Huddinge polisen i Huddinge helt enkelt. Och jag sitter med yttre befäl, Reine, och idag ska vi prata om LVU. Hur det känns för polisen att behöva rycka ut och rycka av barnen från föräldrarna när de går med socialtjänsten. Och själv har jag hela tiden ansett att polisen är ju utanför den här uniformen och brickan som de bär, så är ju de föräldrar själva och har känslor som vilken annan människa som helst. Reine, kan du berätta lite hur det känns att behöva göra sådana här utryckanden? Ja, det är väl alltid det att precis som du säger, det är ju människor under uniformen. Och i tjänsten så gäller det att lägga undan de känslorna många gånger. Därmed inte sagt att de inte finns där. Vi måste vara objektiva vad vi än åker på. Och åker vi på jobb där det är barn inblandat speciellt, så det är klart att det känns i hjärtat. Sen kommer vi in i en väldigt liten del av de här människornas liv. Och det är svårt att göra någon bedömning vad som är rätt eller fel så att säga. Utan där får ju vi lita på andra myndigheter helt enkelt. Men ja, det känns ju, det gör det, absolut. Och givetvis så har ni ju ingen mandat att kunna avbryta socialtjänsten om ni verkligen skulle upptäcka att det var fel, eller? Nej, och det är ju svårt, jag menar man kan ju en dålig känsla tycka att något är väldigt obehagligt, håller på att barka iväg. Ja, men man kan ju tänka sig att det börjar bli våldsamt eller vad som helst och det inte känns bra. Däremot har vi så att säga, vi har ju skyldigheten att biträda vid handräckning, så det är ju inte vår sak att avgöra, utan vi är ju där av den del vi har nytta av. Och så är det med många andra handräckningar också. Det är egentligen polislagens 10 §, att vi kan använda våld när det behövs och i den utsträckningen det behövs. Och det är därför vi blir nyttjade. Och det är ju som sagt det sista, för tanken att det ska vara helt lugnt och det, då begär man ju oftast inte handräckning. Ja, exakt, och det är där jag slår ett slag för polisen att de är faktiskt, eller gör sitt jobb på ett otroligt bra sätt. Och samtidigt är det ju något som ni inte vill göra, men ni måste ju följa lagen. Så är det ju bara. Reine, Facebook, det är ju också en väldigt bra media att komma ut på. Ni har ju startat en Facebooksgrupp som heter Huddingepolisen. Har jag rätt? Ja, precis. Polisen Huddinge vi heter. Jag tittade senaste dag här nu och så har vi väl 26 500 som följer oss i alla fall. Så att det är en av de större polissidorna i hela landet. Och själv, jag tycker det är ett fantastiskt redskap att nå ut till folk. Vi skapar förtroende. Och rent faktiskt så har vi räddat liv på folk med hjälp av de här inläggen. Ja, jag har själv följt den här sidan och några till, och jag tycker ni sköter det alldeles fantastiskt. Och du lägger upp en bra bild av olyckor och händelser och kommer ut med varningar och sånt där. Och det är många tummar upp, väldigt sällan man ser någon tumme ner eller något negativt. Så det är helt fantastiskt. Så att hela Sverige borde ju då polismyndigheter borde ju haka på där. Det är väl rätt många. Och de längre upp där förstås som ansvarar för polisen. Djuren kommer ju också till rätta, har jag märkt. Och det verkar vara en väldigt bra grej. Ja, djur är ju alltid, berör människors känslor mer än skulle jag säga människor. Så fort det är någonting med djur inblandat så går ju människor igång och det ligger väl i ryggmärgen tänkte jag säga. Och det är precis som du säger, jag menar vi har nytta med information, vi kan gå ut med varningar om det är inbrottsvågor. Så att säga som i både vårt distrikt och övriga. Vi har möjlighet att förklara lagstöd, hur vi jobbar, allt så att säga. Och sen det jag nämnde innan här, rent faktiskt rädda liv på folk, det har vi gjort ett par gånger med hjälp av när det varit försvunna personer. Så tar vi hjälp av allmänheten helt enkelt och de kan dela våra inlägg. Och sen har det byggts upp en strategi vartefter hur man ska göra så att de här inläggen inte lever vidare heller. Och jag menar ibland i början då kunde det fortsätta ett par dagar fast människan var hittad. Och det är ju inte tanken, men jag menar vi lär oss också hela tiden och gör bättre. Så att, och jag var med från början, vi har väl kört den 3 år nu ungefär. Och en av de första sidorna och som sagt en av de största nu. Och jag ser bara med tillförsikt inför framtiden för jag tycker det är ett otroligt bra hjälpmedel och något som vi ska nyttja än mer. Det finns mycket mer utvecklingspotential så att säga.
Ja, jag håller med dig och jag ber lyssnarna att verkligen ta och kolla upp sidorna på den ort ni befinner er, för det finns ju på olika orter, inte bara i Huddinge. Och kom ihåg nu att göra polisanmälningar och sånt där, det görs ju inte på Facebook, utan ring 112 eller då när det är akuta fall, gäller liv och så vidare, och sen 114 14 om det är någon mindre händelse, om det gäller polisanmälning, pass eller för frågor om öppettider med mera. Reine, vill du avsluta det här på ett bra sätt? Nej, alltså jag, som sagt, jag brinner ju mycket för att nå ut med vår information hela tiden och alla tillfällen jag har möjlighet så försöka ställa upp när det är något. Men som sagt, kika in på våra sidor, fortsätta vara engagerade för med hjälp av allmänheten vi löser både brott och annat. Jag menar, det är allmänheten är bästa detektiven så att säga. Så att behöver er hjälp, ställa upp, hjälp till. Ja, då får jag tacka Reine, yttre befäl här på Huddingepolisen, för ett fantastiskt intervju, och önska hela landets, Sveriges land, eller om man ska uttala alla poliser, en riktigt trevlig jul och nyår, och att alla tar det lugnt nu med drickan och inte kör på fyllan och ställer till och misshandlar varann, utan var rädda om er. Så kan polisen hjälpa er bättre. Men de är ju till för att hjälpa oss. Detta är Torbjörn Lundqvist på